Hej och välkomna tillbaka. Nu är vi ute på äventyr. Vi är fortfarande i Bålsta. Den här vägen, grusvägen jag går på just nu, det är min skolväg. Fast om ni ser skogen här, eller rättare sagt skogen bakom mig, Den skogen rädde jag igenom. Det gick fort, kan jag tala om. På den tiden jag gick till och från skolan. I princip från mellanstadiet. För på lågstadiet gick jag hos dagmamma. Nu går inte det. Jag skulle inte tro att jag ens kommer upp i skogen. Jag ska inte ens gå dit. Men jag kan säga så här. Att det är många år sedan jag gick på den här vägen. Nu är vi i Bålsta. Och vi trampar mina gamla gångvägar. Och jag går utan kryckor. Men jag har någon som håller koll på mig. Så att ingenting händer. Jag kommer att låta er följa med mig. En liten bit till. Anledningen till att jag klättrade genom skogen och hem, det var för att eftersom jag inte såg ut som alla andra och hette Dregel och Missfoster, det var vad jag hette i för- och efternamn när jag gick i skolan. Väldigt fint. Jag hette inte så många gånger Andrea. Ja, lärarna kallade mig för det. Det var inte så många andra som kallade mig för Andrea. Då hette jag nog idiot också, om jag inte missminner mig. Jag heter så mycket konstiga saker i mitt liv, så jag vet inte riktigt vad jag heter, men ja. Den här gångvägen fortsätter rakt bakåt. Så kommer man till gamla Kvarnbacken, eller Kvarnbacksskolan. Som numera heter Futurum. Och området som ni anar husen av kommer ni att se i ett annat inslag. Det heter Brobybackar. Och där finns det en åker. På den åken har jag blivit jagad av en moped. Mopeder nu igen. Tänka sig. Så spännande det är i den här världen. När det finns en massa mopeder överallt. Det finns i Jönköping också. Det berättade jag om för inte speciellt länge sedan. Kommer ni ihåg? Mm. Jag var ungefär lika omtyckt i Bålsta. Eller förlåt, omtyckt med citationstecken på. Så att man kan väl säga att allas skräck är tillbaka där det en gång började. Jag låter ganska hård. Och lite... Jag är tvungen att hålla en viss distans. För jag vet inte riktigt hur det här kommer att landa i mig själv. När jag har gjort den här filmen färdig. Det är så pass många år sedan. Så det borde inte kännas ett dugg. Men man vet aldrig när man återkommer till en plats. Där saker och ting har hänt. Som ni förstår kommer ni snart att möta mig även nere. Ni kommer att få träffa mig även nere vid skolorna. Vi ska dit också nämligen. Jag kommer att visa er vart jag har gått. Vilka klassrum jag har haft, om jag kommer ihåg dem rätt. Kvarnvallen när jag kommer ihåg. Och jag kommer att berätta vad som hänt. Jag kommer även att berätta för er hur det slutade och hur det började i Enköping. Och varför varken Bålsta eller Enköping någonsin kommer och har varit mina orter. Nu ska jag fortsätta gå så vi kan röra på oss. Men jag ville att ni skulle se vägen. Den väg som jag har sprungit igenom vår, höst,
vinter, kanske även på sommaren när man var ute och lekte. För att undkomma både snöbollar och mopeder och annat fans och moster. De tycker ju att det är så väldigt otrevligt med folk som ser annorlunda ut. Så då måste ju de tala om det för en. Så man blir lite mobbad. Eller väldigt mycket mobbad. Jag lovar, jag återkommer med den detaljen. Ha det så bra så länge. Hej då!